Disney. Och välkomna till YouTube. Idag tänkte jag visa hur jag är förvirrad i läxan. Häng med! Följ med mig överallt. Gran, tjena den. Dansar den i granen, ska vi göra det? Ja, varför inte? Svar tomte i nissar. Dansar den i granen. Och jag heter Moa och jag är glad. Jag heter Moa och jag dansar den i granen. Jag bara rullar och rullar och vet inte ens var jag ska någonstans. Där står det simhall. Simhall. Vi kan kolla här om ni ser. Simhall. Tennisbana. Curlinghall. Siljansvatten. Kulturhuset. Centrum. Det ska jag inte. Jag går tillbaka. Här står det någonting. Tigerarenan är Tigera. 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 En snöball. Det här var roligt. Nu får ni se min vinkel på livet. Se hur jag vinklar. Och nu får vi se. Nu går det fort. Wow. Nu har vi kommit hem till stugan. Där vi bor. Jag har på mig ett par julklappar. Som jag har fått av tomten. Igår på julafton. Snygga va? Look at that ass! Ha en fortsatt trevlig vecka. Och god fortsättning igen.